Hej! Idag ska vi fixa boende åt grusälskande insekter. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Det finns många insekter, bland annat bin, som älskar det torrt, varmt och någonstans där de kan borra in och göra sina små bon. Och då passar en grushög perfekt. Så det har jag gjort idag. Här är det bärlager, så det är en massa olika dimensioner. Man kan tänka sig att man har olika högar här. Stort grus, mellangrus, smått grus, sand. Jag tänkte nog faktiskt fixa det. Men bärlager är bra för det finns massa olika dimensioner. Så det finns någonting för alla insekter att basa in i. Så bara enkelt, en hög, lite stora stenar här också för att få lite variation. Och sen har jag lagt ett lager jord på baksidan. Och det är dels för att isolera lite mot det kalla från norr. Detta är ju mot söder så det blir torrt och varmt, men här isolerar lite. Och sen ska jag faktiskt lägga lite ängsfrö i det här. Så blir det både mat och lite rötter som stabiliserar det här. Det är riktigt gött för insekterna. Gör det du också. Lycka till!